Välkommen till SvebTV och veckans nyhetsanalys. Jag heter Mikael Wilgert och jag sitter här tillsammans med Lars Bern. Välkommen. Ja, trevligt. Ses igen. Det händer väldigt mycket nu och vi kommer naturligtvis beröra NATO-frågan och vad som händer om Finland nu säger ja till NATO. Vi kommer tala om situationen för Europa som blir allt svårare ekonomiskt med den utveckling som vi har. Vi kommer diskutera risken för matpris och skenande priser kopplat till matbristen och även inflation. Vi kommer prata om dollarn som reservvaluta. Så det är en hel del frågor som vi har berört tidigare, men vi har anledning att komma tillbaka till dem, för det här är så avgörande, och naturligtvis även utvecklingen för Kina i det här sammanhanget. Och om vi hinner ska vi väl ta några ord om vaccinerna och vad som händer på det området. När det gäller corona, ja. Ja. Det tycker jag. Men ska vi börja med det? NATO, nu säger man att Finland står inför ett beslut här och allting pekar på att man kommer att säga ja under premiärminister Sanna Marins ledning. Ja, den kommentar jag har är att det här är ett väldigt farligt spel som Sverige och Finland ägnar sig åt just nu. Alltså det ryska anfallet på Ukraina som ju upprör hela världen. Orsaken till det var ju att man flaggade upp för att Ukraina skulle gå med i NATO. Va? Mm. Och ryssarna har ju i stort sett de senaste decennierna i eskalerande takt opponerat sig mot att man utvidgar NATO allt närmare den ryska gränsen. Man ser det som en direkt fientlig åtgärd från västsidan och anser sig hotad av det här. Och det är självklart att en NATO-anslutning av Sverige och Finland är en eskalering utan like. Det ökar då den direkta gränsen mellan NATO och Ryssland med en gång, med en enormt lång gränslinje. Mm. Så jag anser att man leker med elden. Ja, har ryssarna anfallit Ukraina av det här skälet så kan de även vidta militära åtgärder emot Finland och Sverige. Det ska kunna göra, tror du? Ja, alltså, jag tror inte de är intresserade av att ockupera våra territorier, men vad de skulle kunna göra, det är ju att slå ut våra militära resurser. Det har de väldigt lätt att göra, för de har alltså vapen som vi inte kan försvara oss emot. De här hypersonic-projektilerna som de har använt i Ukraina, som är oerhört effektiva, och det finns inget luftförsvar som tar ner dem. Ja, så det har använts i Ukraina? Ja, och det här är, det är missiler som går med gånger ljudhastighet? Ja, eller? Mellan 5 och 10 gånger ljudhastighet, men de går så fort, va, och rör sig på ett sånt sätt så att luftvärnssystem vi har är helt märkningslösa. Vi har ju köpt det amerikanska omoderna Patriot-systemet, och det har inte en chans mot de här. Nej. Möjligen ryssarnas egna luftvärnssystem kan fungera, va? Men de har vi ju inte. Så att alltså det här är, vi leker med elden. Och Pierre Schori skrev ju en artikel i DN för några veckor sedan där han sa det, att ett NATO-medlemskap, det är som att sätta på sig en självmordsväst. Mm. För när vi pratar hypersonic-robotar, då, om du säger 5 till 10 gånger, det är alltså 5-10 000 kilometer i timmen. Ja, mer än det. Ljudhastigheten är väl 1,2. Så att det är uppåt 10 tusen kilometer i timmen. Ja, de är oerhört snabba. Man hinner inte fatta vad som händer. Nej, och västvärlden har inte motsvarande vapen. Det var ju 2018 som, tror jag det var, som Putin gick ut och annonserade att man hade de här vapnen. Så det skulle kunna attackera militära installationer i Sverige? Ja, jag kan alltså. Kan de starta ett krig mot Ukraina, så kan de motivera att angripa militäranläggningar i Sverige. Och det de kommer att börja med att sluta i vårt flygvapen. Va? Ja, hur kan vi undvika det, om man säger så? Går det att undvika? Nej, vi har inget försvar mot de här robotarna. Nej, för vi kan ju inte ställa flygplanen under jord så att vi inte har.
Och vi har inga möjligheter att slå tillbaka mot de ställen de skickar de här robotarna. Så ditt scenario är alltså att du menar att det skulle kunna vara så att om vi går med i NATO, då skulle Ryssland kunna agera helt enkelt genom att slå ut vårt flygvapen? Ja, bland annat. Och våra radarstationer. För att det har ju Rickard... Och våra flottenheter, vi har inte så stora... Ubåtarna kanske kan klara sig om de ligger i undervattensläge. Mm. Men, för Roger Richthoff har ju här berättat om vårt Patriot-systemet som vi har köpt. Ja. Jag förstår ju som att där kan vi inte ens hantera normala kryssningsmissiler. Nej, alltså Patriot-systemet är värdelöst. Det är en eftergift. Vi är ju ett amerikanskt lydrike och vi har fått order att köpa det där och då gör vi det. Men det har ju varit i stort sett verkningslöst när man har försökt använda det i Mellanöstern. Men vad skulle hända då om vi säger så att vi aviserar att vi ska gå med i NATO och då säger du att det skulle kunna leda till en upptrappning där Ryssland ska markera och sätta oss på plats helt enkelt genom att slå ut viktiga militära installationer. Ja, ja. Vad skulle vi göra då och vad skulle NATO göra då? Ja, NATO är alternativet är att anfalla Ryssland då. Men då är det ju ett världskrig direkt va? Då blir det ju kärnvapen. Ja, för så mycket mer sanktioner har vi väl inte i verktygslådan? Nej, alltså sanktionerna är ju värdelösa mot Ryssland. Någon gång måste vi i västvärlden inse det. Ryssland är ju ett land som är självförsörjande. De klarar sig utan handel med oss. Fast det är vi som är beroende av dem. Handel, men det kanske ske med Kina istället. Ja, självklart. Det finns väl enstaka produkter kanske som kan skada dem, men den här sanktionspolitiken, den enda konsekvensen som jag ser av den allvarliga konsekvensen, det är ju att den underminerar förtroendet för västvärldens ekonomiska system, finansiella system. Och det i sin tur leder ju till att förtroendet för dollarn upphör. Jag menar, när länder runt om i världen ser att västvärlden utan vidare kan lägga beslag på deras valutareserver, då slutar de ju ha valutareserver i dollar, självklart. Mm. Annars är de ju dumma. Mm. Så att vi kommer att se hur land efter land sakta men säkert minskar sin dollarreserv. Och då kommer dollarn tillbaka till USA. Och då måste och det är ju det här som gör att amerikanerna kunnat ha sådana enorma underskott. För alla länder runt om i världen har setat med massa dollarreserver. Mm. Och när de inte gör det längre, då måste de ju lösa in det här. Va? Men om jag får gå tillbaka till just det här, alltså risken för ett angrepp. Vad finns det som, det måste ju ändå finnas någonting som kan hindra Ryssland från att göra en så radikal sak som att skicka missiler. Ja, det är att sluta utvidga NATO. Men ja. Det är utvidgningen av NATO som är orsaken till att ryssarna har tagit till att anfalla Ukraina och anfalla ett land som är lierat med västvärlden. Och jag tycker det är ju fullständigt vansinne därför att det här är så farligt så man vågar inte tänka på det. Det Putin har satt igång. Men han har satt igång det. Han har gjort ett anfall och han fortsätter enträget att kriga i Ukraina. Och hans spärrar att straffa oss militärt, de är nog inte så särskilt stora. För vi har ju hela tiden haft fokus på invasionsförsvar. Ja. Men om vi nu säger att de har möjlighet att skicka robotar som vi inte kan hantera. Ja. Och som du sa, vi kan ju inte välja att vi ska attackera Ryssland eller invadera. Nej, vi kan inte. Vi har ingenting att attackera Ryssland med. Men har vi någonting annat vi kan sätta emot i form av handel eller Nej. Eller vi har ju slutat handla med Ryssland. Vi har ju sagt att vi ska inte köpa någonting från Ryssland, så att några sanktioner kan vi inte sätta in. Vi har alltså ingen möjlighet att försvara oss mot ett sånt angrepp. Men då tänker du att det här skulle ske från den stund vi säger ja, vi ska gå med
Eller det är stor chans till det. Ja, om Finland och Sverige deklarerar att man ska gå med och skicka in en ansökan till NATO, då kommer de att slå till vid det tillfället. Jag är inte säker på att de gör det, va? Men det finns en uppenbar det är risk. Men har man inte sagt att så fort i samma andetag som man säger att man går med, vill gå med i NATO, då ska vi få det här skyddet från NATO? Ja. Ukraina sa att man skulle gå med i NATO. Man fick inget skydd från NATO. De skickar visserligen in en massa vapen i Ukraina för att hålla kriget igång och hålla ryska militären sysselsatt. Men av allt att döma så har det där ingen effekt. Va? Den ukrainska armén är i stort sett förlamad idag. Va? Det är visserligen propaganda i västvärlden som försöker måla upp att de övar ett stort motstånd mot ryssarna, och de har säkert ställt till en del besvär för ryssarna, men ryssarna är överlägsna, och det är omvittnat utav västliga militärer. Så är läget. Om vi kan komma tillbaka till den frågan, för jag skulle ändå vilja ha en känsla för vad skulle hända då om vi säger att det uppstår en sån här situation där vi säger ja, vi ska gå med och det ska upp på ett NATO-möte, det ska fattas beslut, och så väljer då Ryssland att attackera viktiga mål. Ja, alltså det ska upp på ett NATO-möte, ska fattas beslut som godkänns av alla NATO-länderna, och det ska ratificeras i alla 30 NATO-ländernas parlament. Om de då har skickat in missiler mot Sverige, kan det bli ett sånt läge att även om vi har sagt ja till NATO, att NATO helt enkelt inte vill starta ett världskrig för att rädda Sverige och Finland, så att säga? Eller kan det... Ja, det är det som är frågan. Det är det som är frågan. Ska vi anfalla Ryssland? Ska amerikanerna då anfalla Ryssland med kärnvapen? Ja, för det är väl det handlar om. Om de skulle slå ut viktiga militära mål. Och om man har ingenting att sätta emot, det enda alternativet är väl att gå in och angripa Ryssland på deras eget territorium i så fall. Ja. Och då måste NATO göra det. Ja. Och skulle NATO då besluta sig för att göra det för att de har slagit ut vårt flygvapen exempelvis? Ja, det är en intressant fråga. Jag har inget svar på det, men vi ska veta att Finland och Sverige leker med elden i högsta grad, va? Jag anser att det är fel tillfälle att gå med i NATO om vi ska gå med i NATO. Ja, det är ju mer upphettad situation än någonsin. Nu är det ju en omfattande kampanj, kan man säga, för att vi ska gå med i NATO. Ja. Jag tänker på Dagens Industri som vi har refererat till. Ja. Vi hade ju ett program tidigare där du menade det att man från Dagens Industri och PM Nilsson helt felbedömer Rysslands kapacitet. Ja, det får man nog säga. Det är nästan patetiskt att läsa hans ledare när det gäller... Vi kanske kan komma tillbaka till det, men här är en helsides debattartikel där man vädjar om politisk enighet om NATO innan det försvinner. För man har sagt att nu ska företagarna gå ut och stödja tanken på NATO-medlemskap. Ja. Och jag bara konstaterar att den är undertecknad av 8 kvinnor. Och det är en psykoterapeut, en som är engagerad i hotellverksamhet, näringsliv, investerare, styrelseproffs, och det är en finansprofessor, en kommunikationsrådgivare som anser att vi ska gå med i NATO, vi måste enas kring det här. Och det är en välskriven artikel, men hur kommer det här ut? Man skulle vilja höra, så att säga, de här kan ju inte vara experter på militära strategier och geopolitiska frågor. Nej, knappast. Varför tar man in en sån artikel överhuvudtaget, frågar jag mig. Jag kan inte förstå vad den tillför. Men ska man se det här som att det är ett propagandakrig som pågår nu för att vi ska in i NATO? Ja, självklart. Det är en intensiv propaganda. Alltså NATO ska till varje pris fortsätta skjuta fram positionerna. Och det gäller, man tror att man på det sättet kan destabilisera regimen i Ryssland. Men den strategin, det finns inga som helst tecken på att den strategin är framgångsrik.
Därför att vad som har hänt med opinionen i Ryssland är ju att den har cementerats bakom Putin. Mm, han har fortfarande ett stöd i Ryssland. Ja, han har fått ett kraftigt ökat opinionsstöd i folkopinionen sedan kriget startade. Han, enligt de senaste mätningarna så har han stöd av 83%. Och i västvärlden lyfter vi ofta fram Navalny som den stora oppositionsledaren som skulle kunna ta över om vi störtar Putin. Men han har stöd av 2% av ryssarna. Och då vi har pratat om det här är ju ändå ett välrenommerat opinionsinstitut i Ryssland som har gjort den här typen av undersökningar. Ja, det anses välrenommerat av de som västerlänningar som kan Ryssland. Mm. Så att jag tror man kan lita på det. Jag tror den här tron att den här pressen från NATO kommer att leda till att Putin störtas, det är önsketänkande från västvärlden. Och problemet med oss i västvärlden, det är att vi hänger oss just nu till massor med önsketänkande. Vi tror att vi är hela världen, men vi är bara en åttondel av dagens värld. Va? Och någon gång måste vi västerlänningar inse det, att vår hegemoni är på väg att ta slut. Va? Mm. Får jag säga det också, det finns ju de som inte uppfattar att vi fördömer Rysslands agerande. Men nej, jag tycker det är fullständigt vansinne. Jag sa det från början. Att sätta igång ett krig som Putin har gjort, det är fruktansvärt farligt. Mm. Och risken att det här ska leda till ett kärnvapenkrig i slutändan, den är jättestor. Men det jag vill poängtera, har han kunnat ta det här vansinniga steget som han har gjort i Ukraina, så kan han också militärt vidta åtgärder mot Sverige och Finland. Men det finns ju de som menar nu, när jag såg här ett reportage i Rapport här om kvällen. Jag ska säga att den här artikeln i Dagens Industri, den var från den 7 mars. Ja. Men i Rapport så hade man ett reportage från någon stad i Ukraina, och där visar man hur ukrainarna hade sprängt broar, man hade satt upp artilleri och man hade tvingat tillbaka ryssarna. Så man får ju en bild av att det går ganska bra för de ukrainska styrkorna. Mm. Och vi har ju tidigare haft Stig Berglund som har sagt att tvärtom då, att Ryssland har Ukraina i sitt grepp. Ja. Men när vi följer medierna så får man en känsla av att de måste backa ifrån Kiev, ja. Och det här går inte alls ryssarnas väg. Ja. Vad är din bild av situationen? Ja, min bild är nog att den västliga propagandan har fel. Va? Vi är offer för vår egen propaganda. Jag har ju läst analyser som är gjorda av amerikanska höga officerare som är politiskt oberoende. Och de menar ju att Ryssland är militärt totalt överlägsna. De har ju luftherravälde, och det intryck man får, det är att så fort vi från väst skickar in vapen i Ryssland så tar ryssarna hand om det och bombar det. Det var ju ett luftvärnssystem som Slovakien nu skänkte till Ukraina. Det fick ju väldigt stor uppmärksamhet i den västliga propagandapressen. Och så skulle de få ersättning med ett amerikanskt Patriot-system, vilket är fullständigt skrattretande, för det är mycket sämre än de ryska luftvärnssystemen. Men det här ryska luftvärnssystemet, det blev ju bombat i stort sett så fort det kom innanför gränsen. Va? Och jag menar, ryssarna har koll på vad som händer, vad som transporteras över gränserna. Och det finns ju, det var ju en bas väster om Liv, alltså nära polska gränsen, där man hade massor med NATO-folk som instruerade och utbildade ukrainsk militär. Det bombades ju med såna här hypersnabba kryssningsmetiler som vi inte har något försvar mot. Mm. Och du sa innan att det var 1000 soldater som hade gett upp i Mariupol. Ja, i morse när jag åkte hit så på Ekot sa de att det kom rapporter ifrån den ryska militären att 1000 soldater har kapitulerat i Mariupol. Kan man lita på det? Jag tror. Ja, det tror jag man kan lita på. Det vore ju genant för dem om det vore fel. Så det har de säkert gjort. Och Mariupol har ju fått väldigt mycket uppmärksamhet. Och där är det ju så att
ryssarna har ju stängt in då de här Azov-bataljonerna. Och de har ju förskansats i stålverket i hamnen i Mariupol. Och man har då sett till att, och det är väldigt svårt att inta det, därför att det där stålverket är byggt under jord, flera våningar, och är väldigt komplicerat. Och där misstänker man också att det finns en rad utländsk militär som är med, instängda med de här Azov-bataljonen som anses vara nazistisk. Och det kan väl hända att det är soldater därifrån då som har kapitulerat. För det, vad jag förstår, så är det den enda garnison som fortfarande har hållit stånd i Mariupol. Mm. Detta att ryssarna inte, att det har tagit så lång tid, det beror ju på att det bor ju bara ryssar i östra Ukraina, och ryssarna vill ju inte ta livet av sina egna. Mm. Så att därför går de väldigt försiktigt fram. När amerikanerna har startat sina krig, så har man ju då urskillningslöst bombat sönder allt som har stått upp, va? Och det har ju lett till väldigt enorma civila förluster. Det har ryssarna försökt undvika. De har ju då koncentrerat sig på att slå ut den ukrainska militären. Det har ju blivit så polariserat nu, så man kan ju nästan inte göra den här typen av jämförelse utan att någon säger att man är Rysslands vän. Eller, eller att frågan kommer upp, vill du hellre bo i Ryssland än i USA? Ja. Men hur ska man hantera den frågan? För det är väl ingen tvekan om att... Alltså, opinionen är nu så hysterisk, va? Och vi ska veta, det har gjorts mätningar av opinionen i västvärlden vad gäller Ryssland. Och Sverige är det mest russofoba landet i hela västvärlden. Men vi har ju en sån historia också. Ja, den är ganska gammal. Så det egentligen är det märkligt, men så är det, va? Men om man ska vara krass, så är det väl så, vi har ju, när vi har haft ett starkt försvar, så har ju det i praktiken varit helt inriktat mot Ryssland. Ja, men det är ju så det har varit uppbyggt. Ja, så när det var ju högst berättigat under Sovjettiden. Ja, men när man nu har drivit på neddrag, för att inte då använda ordet nedläggning, för det är ju inte nedlagt. Så då har man ju gått Rysslands ärende. Men det är ju samma personer som idag sitter kvar. Och nu ska de rösta upp. Men vilken trovärdighet har de här i sina bedömningar? Ja, det var ju Reinfeldt-regeringen som i stort sett la ner försvaret, och Fredrik Reinfeldt kallade det för ett särintresse. Det ska vi komma ihåg nu när Moderaterna säger att vi ska rösta upp. De är ju precis lika ansvariga som Socialdemokraterna för att avskaffa vårt försvar. Vilket var en vansinnig åtgärd. Fullständigt vansinnigt. Va? Mm. Men av någon anledning så behövde man de där pengarna till andra saker. Va? Ulf Kristersson, han var väl med i Moderaterna i ledande positioner. Och Moderaterna, de hyllar ju fortfarande Reinfeldt. De har ju täckt av någon tavla av honom och sådär. Så att de har inte frigjort sig från hans politik på något sätt. Nej, så jag menar, om man ska anklaga någon för att vara ryssvän, så måste det rimligen vara de som la ner försvar, eller drog ner försvaret mot Ryssland. Nej, men alltså, hela det svenska politiska etablissemanget har ju betett sig så korkat, så att det är sorgligt. Men alltså, grejen är den att min utgångspunkt är ju att Putin är beredd att vidta militära åtgärder. Mm. Det har han ju visat. Och att då sätta igång och leka med elden på det här sättet i det här väldigt infekterade läget. Han kan ju resonera som så, han har ingenting att förlora. Nej, har han det då? Han kan mycket väl resonera på det sättet. Jag har ingenting att förlora. Jag ger svenskarna och finnarna en näsbränna. Mm. Och grejen är det, alltså, normala militära attacker, luftattacker, de sker ju med flygplan som bombar. De kan man skjuta ner. Va? Mm. Det har vi ett visst försvar mot. Mm. Men visserligen Patriot-systemet, som jag inte har särskilt stort förtroende för, men de kanske lyckas skjuta ner. Så att då kommer de med flygplan, så måste de räkna med att bli bekämpade. Men de här kryssningsmissilerna som ryssarna nu har skaffat sig, som går med uppåt 10 gånger ljudhastigheten,
de har vi inget försvar emot, va? Nej. Och det är det vi måste inse. De kan alltså i lugn och sitta och avfyra de här långt inne på ryskt territorium och utplåna i stort sett vår krigsmakt. Så väl skyddad är den inte så att vi kan skydda den. Men Finland har ju hela tiden försökt navigera. De är ju ännu närmare denna stormakt. Och ja. De har varit försiktiga och de har varit så att säga diplomatiska och varit väldigt... Bort. Men hur kan nu, för nu då, har man ju då Sanna Marin i ledningen för regeringen där. Och hon har ju, uppenbarligen så har man ju helt ändrat inställning. Ja. Finns det några faktiska skäl att ändra inställning när till och med Ukraina har blivit så hårt attackerat? Nej, alltså jag förstår ingenting hur de resonerar, det måste jag säga. Jag tycker de leker med elden. Jag menar, om Putin har ju sagt att på något sätt så kommer man att slå tillbaka mot Sverige och Finland om vi går med i NATO. Han har inte sagt hur, va? Nej. Men det här är min spekulation, att jag kan mycket väl tänka mig att han väljer att med de här hypermissilerna slut stora delar av vårt försvar. Mm. Och vi har, jag menar, vi har hela vårt flygvapen som man kan ge sig på. Mm. Våra JAS-plan kan inte försvara oss mot de här missilerna. Nej. Det enda de kan göra det är att försöka komma upp i luften innan de träffar. Va? Men de kommer med en sån fart så att vi har ingen förberedelsetid. Jag tänker på, det talades ju mycket på 80-talet om rädslan för att Ryssland skulle attackera Sverige. Ja. Och det var ju även de så kallade polska tavelförsäljarna som kartlade höga militärer och piloter för att man skulle kunna oskadliggöra dem vid ett angrepp. Precis. Men här behöver man ju inte oskadliggöra några piloter. För att med den typen av vapen som finns idag så är det ju en helt annan typ av krigföring. Ja, nu har vi väl vissa bergrum där vi möjligen kan förvara de här flygplanen. Men vi har ingen användning för dem om vi blir anfallna. Nej, de står inte. Hypersnabba kryssningsmissiler. Nej, och jag gissar att flygplanen står inte i några bergrum just nu. För det här vi pratar om är ju en överraskningsattack i så fall. Ja. Men vi får lämna det. När Sven Hildman var här och vi hade lördagsintervju, då sa han att det är som en järnridå som sänks ner genom Europa. Ja. Och det var även en debattartikel i Svenska Dagbladet här nu. Berätta, du hade tankar kring vad man sa där. Jag har med mig, jag ska läsa upp vad Svenska Dagbladet skriver. Så här skriver de: håller en ny osynlig mur på att byggas över världen där Ryssland och Kina och andra auktoritära länder isoleras. Det här är typisk västvärldens själv. Ett sätt att självbedra oss, va? Mm. Jag menar, västvärlden är en åttondel av världen. Det är västvärlden som håller på att isoleras idag i världen. Det är bara västvärlden som har reagerat mot det ryska anfallet på allvar. Va? Mm. Och blir det någon som blir isolerad så är det Europa och USA. Och Australien och Japan möjligen och Nya Zeeland som kan räknas in i den västliga hegemonin. Så att vi måste inse att den västliga hegemonin är på väg bort. Va? Vi är inte världen. Alltså, det är väldigt ofta på det sättet att våra medier, när de pratar om hela världen, så är det västvärlden de pratar om. Men det, bara för att förtydliga, det är väl inte så att du ogillar västvärlden? Utan jag ogillar den politik som förs av västvärlden, för jag anser att den är rena självmordet, det vi håller på med. Att det är en verklighets... det är en flykt från verkligheten. Mm. Vi måste inse att världen kommer aldrig att bli vad den har varit. Va? Vi måste börja lära oss att leva med resten av världen. Va? Och ha relationer med resten av världen. Är det det som är din huvudpoäng när du säger det här? Att den västliga hegemonin är på nedåtgående och...
Så att, är det det som är... Ja, alltså västvärlden styrs ju idag utav de stora ekonomiska intressena. Mm. Vi har ju The World Economic Forum med sin Great Reset. Planerna har ju varit att den här The Great Reset skulle leda till att västvärlden tog ett nytt tag och skaffade sig eller konsoliderade en världshegemoni. Mm. Och bevisligen går inte resten av världen med på det. De vill inte acceptera det. Så att idag har vi alltså det kalla krig som är på väg att bli ett varmt krig. Det sker emellan den västliga oligarkin. Mm. För i västvärlden är det pengarna som styr. Och vi kan ju konstatera hur Karl Schwab i World Economic Forum, som är oligarkernas egen organisation, sitter öppet och skryter med hur han har utbildat nästan varenda politiker i en central roll idag i våra länder. Mm, vi kanske skulle titta på det klippet, för där, ja. Även Sanna Marin då, det finns, ja. Hon har ju varit med i Young Global Trudeau, Leaders. Alltså massa, Macron, Trudeau, Sanna Marin, vi har en rad unga politiker som sitter i de västliga regeringarna som är utbildade och tränade utav oligarkins huvudorganisation. Mm. Och vi har alltså en västlig oligarki. Det är inte längre en demokrati, utan det är en oligarki. Det är pengarna som styr hela tiden. Och det har vi inte minst sett nu under pandemin. Att det är de stora ekonomiska intressena som är styrande. Och vi ser också hur de här intressena håller på att införa censur i hela västvärlden. Så att vi är inte bättre än diktaturerna. På den andra sidan har vi då mot oss auktoritära regimer. Som Kina och Ryssland. Men alltså Kina och Ryssland har ju i stor utsträckning resten av världen med sig. Mm. Ja, men världens största demokrati, Indien, har ju ställt upp på deras sida. Mm. Inte helhjärtat, men dock. Vi kan titta på det här klippet. Det är rätt anmärkningsvärt. Det är Jakob Nordangård som har lagt upp det på sin blogg Faros. Och där är då Klaus Schwab i ett samtal där han, eller i ett möte där han skryter just om detta. Ja. Med all rätt, för han har ju verkligen fått med sig alla de här unga ledarna i unga åldrar som nu har fått betydande befattningar. Ja. Vi kan se de har matchats fram av de oligarkerna och deras organisationer till politiska positioner. And I have to say, when I mention our names like Merkel, even Vladimir Putin and so on, they all have been young global leaders of the World Economic Forum. Mm-hmm. But what we are very proud of now, the young generation like Prime Minister Trudeau, President of Argentina and so on, that we penetrate the cabinets. So yesterday I was at a reception and I know that half of this cabinet, or even more half of this cabinet, are actually young global leaders of the World Economic Forum. That's true in Argentina as well. It's true in Argentina and it's true in France now. Mm-hmm. I mean, with the president, with a young global leader, but. Men då egentligen så det du beskriver är västvärlden som består av en åttondel av jordens befolkning, men med naturligtvis en stor ekonomisk makt. Men den ifrågasätter du, för den bygger inte på reella tillgångar enbart, utan den bygger väldigt mycket på finansinstrument. Vi i västvärlden sitter och jämför finansiella tal, bruttonationalprodukter och så vidare. Men vad vi glömmer bort är att om nu som Larry Fink, vd för BlackRock, sagt globalismen är död. Det här har tagit död på globalismen. Vi har inte längre en global ekonomi som fungerar. Och då syftar han inte på globalisterna så att säga, utan han syftar på den globala handeln. Ja, och den globala ekonomin, att man har en global öppen ekonomi. För det är ju vad oligarkerna eftersträvat för att kunna ha kontroll över alla råvaror.
råvaruresurser och hela världshandeln. Och den här globala ekonomin, den är också väldigt mycket, har varit väldigt mycket styrd av finansiella tillgångar. Och många av de ledande företagen, de är ju rent immateriella företag. Det är ju tjänsteföretag och det är IT-företag och det är sånt. Och de här företagen, de har ju väldigt lite substans när det kommer till kritan. Kommer man in i svåra tider som vi är på väg in i nu, då är det realtillgångar som är viktiga att ha. Va? Ja, mat, värme. Mat, råvaror, energi. Och vilket land sitter på mest av det? Jo, det är Ryssland. Och det är alltså ganska intressant att notera att Kina har använt en del av sin stora dollarreserv till att lagra spannmål och strategiska råvaror i mycket stora mängder. Så att de sitter på ett jättelager utav livsmedel. Så blir det hungersnöd så kommer kineserna att klara sig. Det är ju väldigt ofattbart. Vi har inga sådana reserver. Vi har inga lager alls som det verkar. Nej. Så att, men det här är ju en väldigt speciell situation då. Vi står för en åttondel av världens befolkning, men vi agerar som vi är hela världen. Ja, precis. Och framförallt gör ju USA det. De agerar fortfarande som om det är de som styr världen. Va? Men det här nu, du har tidigare sagt att den här situationen vi är på väg in i nu med avstängda och gasleveranser och hela det här med försörjningskedjor som inte fungerar, bilfabriker som inte får komponenter. Hela den här situationen kommer leda till stora problem för Europa. Berätta, Europa är ju den stora förloraren. Alltså upprinnelsen till amerikanernas offensiv och NATO-offensiven, det är ju att man har med skräckblandade känslor noterat närmandet mellan Ryssland och Tyskland. Och de amerikanska strategerna, om det är något de har varit rädda för, så är det att Tyskland med sin väldigt utvecklad industristruktur skulle liera sig med Ryssland. Och det finns alltså väldigt starka proryska strömningar i det tyska etablissemanget. Vi har flera ledande tyska politiker som har engagerat sig i ryska företag. Ja, Merkel har väl gjort väldigt mycket också för att knyta ihop det med gas. Merkel är inte det mest utmärkande, men Schmidt. Ja, överhuvudtaget. Och nu såg jag att ett antal västliga ledare skulle åka och besöka då Kiev, va? Och en av dem var Steinmeier, och då hade ju den ukrainska myndigheten sagt att de vill inte ha dit Steinmeier för han har för nära relationer med Ryssland. Så att vi ser att, och det här har då amerikanerna fruktat mer än något. Och symbolen för det här närmandet var ju Nord Stream 2. Så att vi ska klart för oss att den här krisen kommer nu har väldigt mycket med Nord Stream 2 att göra. Och amerikanerna försatte sig att till varje pris sätta stopp för Nord Stream 2. Det började redan under Trump och sen har Biden fortsatt. Och man har då strategin att pressa Ryssland med NATO-utvidgningen. Och tron är att det så småningom då skulle leda till att den ryska fronten spricker och man störtar Putin-regimen. Jag tror att det är tvärtom. Och vi har istället förstärkt Putin-regimen med den här politiken. Men det du säger är alltså att från USA så har man velat undvika ett närmande mellan Ryssland och Tyskland. Inte bara undvika, man har bestämt sig för att till varje pris stoppa det. Ja, och det har man ju lyckats med. Ja, och det finns ju även historiska exempel på att så här har ju varit tidigare under andra världskriget eller i den perioden. Men kan det verkligen vara så här att man, för det är ju väldigt ondskefullt egentligen. Det är något, eller vad ska man se det som? Är det en svartsjuka? Ska den västliga hegemonin ledd av USA kunna fortsätta och fungera, så får det inte ske ett närmande mellan dagens Ryssland och Tyskland. Och man hade ju förhoppningen då efter Sovjetunionen och kommunismens kollaps att man skulle kunna då västifiera Ryssland, och man var ju på god väg att göra det under Jeltsin.
Men och sen utnämnde Jeltsin då 99 Putin till premiärminister och så småningom president att efterträda honom. Och till att börja med så var man ju inte särskilt rädd för Putin, utan man trodde ju att man skulle kunna korrumpera honom som många av de andra ryska ledarna. Men det visade sig att han var ju då en fullblodsnationalist och ändrade i politik. Och sen en viktig tidpunkt var den här stora konferensen 2007. Det var väl en G7 tror jag, då Putin höll ett tal som där han i stort sett markerade att han bröt med västvärlden, eller började göra redan det. Då. Ja. Mm. Men då var man ju militärt fortfarande väldigt svaga efter kollapsen, så att sen kom 2014. Och den av CIA orkestrerade statskuppen i Kiev där man störtade Janukovytj som var demokratiskt vald, och så tog man makten i Ukraina. Mm. Och då svarade ju Putin med att snabbt annektera Krim. Mm. Och de här två provinserna som nu är centrum för de militära aktiviteterna i östra Ukraina, de förklarade att de ville vara självständiga. Mm. Och hade Putin haft tillräckligt mycket militära resurser, vilket han ännu inte hade då, så hade han givetvis tagit hela Ukraina. Men det, jag tror inte han vågade göra det då. Men idag känner han sig tillräckligt stark. Så han har byggt upp kapaciteten här under 15 år då? Från under 20 år kan man säga. Ja. Han började ju, alltså den sovjetiska krigsmakten, den rostade ju sönder. Mm. Den har han har ju byggt upp krigsmakten igen med moderna vapen. Och det är ju så att ryssarna har ju oerhört avancerade vapensystem. Men det är ju väldigt, väldigt allvarligt egentligen. Det du säger är att USA var rädda för att Ryssland och Tyskland skulle bli så starka så att USA inte längre kunde ha ledartröjan i den västliga hegemonin, som du säger. Ja, de var rädda att tappa Tyskland. Vi ska ju komma ihåg att Tyskland är fortfarande ockuperat av USA sedan andra världskriget. Både Tyskland och Japan är ockuperade av USA. Har funnits amerikanska ockupationsstyrkor i båda länderna under 70 år. Mm. Nej, samtidigt så har man ju det som jag sa, det är många som säger, men vad vill du helst bo i, Tyskland eller så här, Ryssland eller USA? Kan man vara så här kritisk mot man USA? Kan inte ställa en fråga på det sättet, därför det är självklart att vi som är svenskar inte vill bo i Ryssland, vi pratar ju inte deras språk. Nej. Det är för oss mycket lättare att bo i Amerika eftersom vi har engelska som andra språk. Vi är ju fullständigt pantade om vi kommer till Ryssland. Men kan man skilja, om man säger så här då, det amerikanska folket, är de medvetna om de här strategierna, tror du? Nej. Det här vi pratar egentligen om en liten grupp beslutsfattare och makthavare. Ja, det är ju den västliga oligarkin. Det är de stora ekonomiska intressena, de stora ekonomiska företagen, hypermiljardärerna. De vill ha kontroll över hela jordklotet så att de har tillgång till alla råvaror och alla marknader obegränsat. Det är ju deras mål att nå dit. Bakom det ligger att destabilisera Ryssland, så man kommer åt Ryssland. Men Putin har ju dragit ner en gräns. Han har ju stoppat dem och slängt ut dem. Och en slutsats av det du säger är ju att om Ryssland nu skulle skicka de här missilerna mot våra svenska försvarsanläggningar, så 7/8 av jordens befolkning, de har ju inte reagerat nämnvärt på Ukraina. Nej, och det kan väl vara så att de inte reagerar så mycket på vårt försvar blir utslaget. Det tror jag inte. Men vi ska vara klara på att vi lever väldigt farligt i den här situationen. Ja, och konfliktytan har ju flyttats upp i våra regioner här kring Östersjön. Innan vi går vidare vill vi påminna om att SvebTV är en obunden kanal. Vi är endast beroende av våra tittare. Notera att vårt swishnummer är 123-535-8692. Men om vi tänker nu på USA då, för att
Där, du sa tidigare här att inflationen skenar. Den kanske är dubbelt så hög som man säger. Ja. För man vill ju hålla nere siffrorna för att inte behöva skruva upp alla index och pensioner och annat. Vad är din bedömning av detta med reservvalutan om nu Kina börjar köpa olja ifrån Saudiarabien och betalar yuan och Ryssland kräver betalningar i rubel. Ja. Hur länge är det här? Och du sa att Kina har gjort sig av med en hel del dollar genom att köpa mat. Ja, de köper på sig realtillgångar. Just det, och lagrar upp i stora silos. Ja, ja. Men hur snabbt kan det här skeendet ske? Vi har tidigare talat och många tror att det här kommer ske långsamt. Jag har en känsla att vi kommer att se det accelerera de närmaste åren. För detta att man har konfiskerat både guldreserver och valutareserver för länder som är misshagliga för västvärlden. Det leder ju till att varenda land på jorden måste ledningen tänka att vi, nästa gång är det vi då som hamnar i onåd och då konfiskerar de våra tillgångar. Så att man drar givetvis tillbaka så mycket som möjligt från möjligheterna för västvärlden. För att hela det västliga systemet, alltså västvärldens makt har ju i väldigt stor utsträckning varit konstituerad av vår makt över det finansiella systemet i världen. Mm. Och vi ska ju veta det att de här stora internationella finansiella organen som Världsbanken och IMF, de har ju varit helt styrda av USA. Och har hela tiden bara agerat med USAs intressen för ögonen. Och vad har det lett till? Jo, det har lett till att kineserna startar parallellorganisationer. De ser ju det här väldigt tydligt, va? Så man håller på att bygga upp ett system med internationella banker och internationella handelsavtal och allting utanför västvärldens kontroll. Va? Men om de nu ser detta hända, det här du beskriver, de som sitter på väldigt stora tillgångar och stort inflytande, vad är ett naturligt agerande för dem? För att att växla in sina dollar. Mm. Att göra sig av med även oligarkerna, de västliga oligarkerna kanske. Alltså i och med att man har agerat så här från västvärlden så har man ju själv punkterat det förtroendekapital som det västliga finansiella systemet hade och som var en väldigt stor del av den västliga makthegemonin. Mm. Man har själva punkterat det. Och man tror att man kan skada Ryssland så att ryssarna hamnar i nöd och störtar Putin. Men vi talade i ett av våra allra första program, en av våra första lördagsintervjuer, det här är ju flera år sedan nu, så beskrev du hur jordens mattillgångar ökade. Vi kunde försörja snart 8 miljarder människor. Ja. Och det var flera faktorer. Det ena var konstgödslet och det andra var den ökande koldioxidhalten. Och som den gör är att det växer bättre. Det gör att det växer. Det är som ett gödsel i sig. Ja. Men nu har ju, vi har fått rapporter här från tittare. Det var en som berättade att priserna på gödsel, då, jag tror att det hade fyrfaldigats. Ja. Foderpriserna har ökats till det dubbla kanske. De stora gödselproducenterna är Ryssland och Vitryssland eller Belarus. Vad kommer hända? Igår sa ju Lukashenko att man tänker inte tillhandahålla något gödsel till västvärlden om man fortsätter den här politiken. Så att på något års sikt så kommer ju livsmedelsproduktionen att rasa runt om i världen. Vad kommer att hända? Och vi ska ju komma ihåg att de största producenterna av vete, det är Ukraina och Ryssland. De största exportörerna av vete. Tidigare har ju USA varit helt dominerande när det gäller spannmålsexport. Men det kommer de inte kunna vara nu för de har ju köpt konstgödsel på den här världsmarknaden som styrs väldigt stor. Men hur snabbt kommer det här gå? Ska vi räkna med att det är till hösten? Om något år så det kommer ju ge utslag fram i höst. Där man då har fått sämre skördar under skördeperioden. Kommer det här, nu har vi ju en ny flyktingkris om man säger från Ukraina. Ska vi räkna med att vi får flyktingar baserat på hunger inom
Ja, inom de närmaste, inom något år, ja, det kan jag nog mycket väl tänka mig. Det kommer ju drabba de fattigaste länderna först, va? För de har inte råd att köpa det här dyrare spannmålet. Kan vi vara säkra? Kan vi vara säkra på att det drabbar? Jag tänker på, vi har ju ganska dåliga förutsättningar. Nej, men alltså för världsmarknadspriserna går ju upp. Det är ju alltid så, tillgång och efterfrågan styr priserna. Så att får vi en brist på spannmål och livsmedel så kommer priserna att stiga, och då är det ju då de fattigaste som börjar svälta först. Men om det blir en sån situation, kan vi vara säkra på att folk fortsätter att köpa våra bilar och alla produkter som vi självklart idag inte lever på och självklart sälja inte från Sverige? Nej, och det är ju som Larry Fink sa, globalismen är död. Det är inte längre en fungerande global ekonomi. Den har havererat, va, i och med det här. Att allt det här kommer ju ställa till enorma problem i Europa. Ovanpå det håller vi på med en klimatpolitik som är var redan den på väg att ruinera oss. Mm. Och man lägger ner kärnkraft i Europa. Sverige lägger ner kärnkraft. Tyskland lägger ner kärnkraft. Och vi är, samtidigt ska vi då dubblera våra militärutgifter. Det här går inte ihop, va? Det är bara så. Mm. Vi går mot alltså en total ruin för Europa. Någonstans måste man göra mitt åt, va? Och jag kan inte se annat än att det klokaste beslut i den situation vi har nu, som de europeiska politikerna kan fatta, det är att sätta igång en massiv utbyggnad av kärnkraften. Och i Storbritannien har ju Boris Johnson flaggat för det, va. Men fortfarande så Tyskland, som är ju väldigt centralt här, måste ändra sin politik och starta sina kärnkraftverk igen. Mm. Och samma sak gäller Sverige. Vi ska inte inbilla oss att vi kan klara av att säga nej till energi från Ryssland om vi lägger ner all vår kärnkraft. Alla elslukande projekt i norr, så nu kom det ju, vi skulle investera 8 miljarder i nya kraftledningar och även så att det är väl en åtgärd man kan fundera över. Ska vi verkligen ha de här projekten? Är det någonting som folk kommer vilja köpa? Grönt stål i den situation som håller på att tornar upp, så kommer man bry sig om det överhuvudtaget? Nej, alltså jag tror att resten av världen kommer att strunta i klimatpolitiken. De har ju ställt upp på den för att de har sett, De har fått löften från västvärlden att vi ska finansiera deras omställning med stora generösa bidrag som inte har materialiserat. Det enda land i stort sett i världen som fortsätter att bidra till det här, det är Sverige. Va? Men någonstans så tar även de svenska resurserna slut. Va? Och jag tror att vad vi kommer att se, det är att länder som Kina och Indien och så vidare, de kommer helt att strunta i de här klimatmålen när det närmar sig. Mm. De har ju, just nu struntar de ju helt i dem, för de bygger ut sin kolkraft i rasande takt. Va? Men de har sagt att någon gång framåt 2050-2060 så skulle man ju stoppa det här. Men jag tror inte man kommer att göra det. Utan, och det beror ju på att de här klimatkatastrofen som har aviserats nu i 40 år, den kommer ju inte, va? Nej, och nu minskade man vår respit till 3 år. Ja. Om vi inte har vänt om inom 3 år, då är det klippt eller kört. Ja. Det gick ju FN ut och alla gick ut och sa det. Men FN är ju en del av oligarkins. Men varför har man minskat det till 3 år? Förut sa man 10 år. Ja, man är desperat, va? Mm. Man är helt desperat. För jag menar, vad oligarkin har gjort, det är ju att de har satsat på alla upptänkliga globala projekt. Mm. Sånt som gör att man kan underordna nationalstaterna globala åtgärder. Och då är FNs klimatpolitik ett idealiskt sånt projekt som minskar nationalstaternas suveränitet på eller till förmån för de globala styrmekanismerna som man själv har kontroll över. Pandemin var ett lysande exempel. Det var ett kanonprojekt
för den här kretsen som vill ha globala åtgärder. Mm, mm. Man kommer givetvis att försöka hitta på andra saker. Ja, och vi ska tyvärr avsluta ganska snart, men innan vi gör det, vi står inför en ändring av grundlagen, ja, när det gäller just pandemier och, ja, de åtgärder som man får vidta, och det är inte egentligen kopplat till pandemier, utan att man ska få vidta väldigt stora åtgärder, mm, baserat på att man anser att det är nödvändigt att vidta de här åtgärderna, och det ska fattas beslut om det, mm, nu först en omröstning före valet och sen en efter valet. Hur ska vi ställa oss till de här sakerna? Ja, alltså, det finns inget som helst skäl att ändra grundlagen sakligt sett, va? Men det är ju en del av den här kampanjen att underminera den nationella självbestämmanderätten och inom länderna underminera vår individuella självbestämmanderätt. Men nu när vi ändå börjar få någon slags facit från hela, ja, pandemin, går det har det kommit fram någonting nytt nu kring biverkningar eller effekten av vaccinerna eller annat som är värt att ta upp? Ja, jag såg igår en artikel som redogjorde för statistik från Kanada, och där visade det sig då att jag kan läsa upp till och med vad jag läste. Official government data coming out of Canada shows that fully vaccinated individuals are now statistically over 4 times more likely to be infected with COVID-19, 1.5 times more likely to be hospitalized with COVID-19, and twice as likely to die of COVID-19 than non-vaccinated individuals. Oj. Så det här... Och det här stämmer väldigt väl med min värld som jag lever i, de människor jag lever bland. De som har blivit sjuka är de vaccinerade. Mm. Och de som har varit ovaccinerade har klarat sig jättebra. Men det här, nu är ju man inne på att man ska ge fjärde spruta. Ja, alltså det här är helt vansinnigt. Ja. Mm. Och det handlar, alltså återigen, det styrs av ekonomiska intressen. Läkemedelsindustrin, deras perfekta storm är ju ett system där man inför obligatoriska vaccinationer för i stort sett allting. Mm. Och då får man behandla även alla som har varit friska. Så att varenda människa blir behandlad. Det är självklart att det kommer leda till enorma inkomster för den oligarki som äger de här företagen. Så ett råd kan väl då, baserat på det som du säger här, vara att man bör inte ta någon ytterligare spruta om man nu har tänkt göra det. Jag tror nästan att vi måste avsluta här. Ja, jag menar, ja, jag har tidigare sagt att det där får vara en besluta, men det finns inga tecken på att de här vaccinerna har någon positiv effekt. Det gör det inte. Absolut inte. Tack Lars Bern för de här kommentarerna och det som du har velat dela här nu om situationen i Ukraina och annat. Tack själv. Du bidrar enklast genom Swish eller bankgiro. Eller bli gärna månadsgivare genom periodiska överföringar från ditt bankkonto till vårt bankkonto. Det är också möjligt att betala med kreditkort genom att trycka på knappen Donate på vår hemsida. Du hittar alla kontouppgifter längst ner på hemsidan swebtv.se. Skicka mail till info@swebtv om du har något tips som du vill ge. På vår hemsida kan du också anmäla dig för att få mail. Vi använder vår maillista endast för att informera om våra program och annat liknande.